Att gruppera saker som hör ihop, att gruppera dem ihop är naturligtvis ganska bra att kunna göra och eh, Wordpress har inbyggt stöd för allt det här och eh, det vi pratar om är så kallade taxonomis. Så jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på vad är en taxonomi för någonting? Jo, kort och gott så använder vi taxonomis för att gruppera ihop saker som är liknande på en Wordpress-sida. Man kan exempelvis använda kategorier för att gruppera ihop saker och ting som hör tillsammans och de alla existerar tillsammans under en viss kategori. De här taxonomis som vi skapar de kan vara hierarkiska, de kan vara kategorier och subkategorier exempelvis. Och det finns en del stycken taxonomis i standardsystemet Wordpress när vi börjar exempelvis så category är en taxonomi, taggar är en taxonomi och link categories är också taxonomis. Så redan från start så har vi med några av de här taxonomis och vi kan göra fler. Jag tänkte vi skulle ta och göra en taxonomi som är betyg på filmer. Vi har nu gett argumentet en label och labeln på det här är betyg. Det finns många olika saker som vi kan ge som indata på de här labels som vi skapar när vi gör oss en ny taxonomi. Jag kan ge ett namn eller ett singular name eller popular name och så vidare. Det finns massa olika saker som jag kan ge som indata till min nya taxonomi. Så vi har ju tidigare gjort en eh, filmer och eh, nu tänkte jag vi skulle ge en under taxonomi på det här som är just betyg. Så här ser det ut när vi gör det här. Jag har skapat mig en ny undertaxonomi som är betyg. Längst ner på sidan så ser jag att jag registrerade en ny taxonomi som är betyg. Betyg har en förälder till filmer. Så jag kan göra en taxonomi betyg så att det gör att filmer nu får komponenten betyg. Jag kan göra min betyg taxonomi så pass generell att jag exempelvis inte bara kan göra den här att vara betyg över just filmer utan kanske till och med betyg över studieresultat eller betyg över hur goda pizzor som finns på någon viss pizzeria. Jag kan använda min betyg som en helt generell taxonomi. I det här fallet så kopplar jag betygen till just filmer, för det är just filmbetyg som jag är intresserad av. Vi kan väl se vad som händer när vi kastar ihop det här. Jag får en sån här. Jag får eh, möjligheten att lägga till ett nytt betyg. Vi har ju i våran lista har vi möjligheten att eh, se filmer och lägga till filmer. Vi lägger nu till en ny taxonomi som vi kallar för betyg och den här nya betyg taxonomin kan jag då ge namn och jag kan skapa en slugg, ge den en description och mycket annat. De här sakerna har ju jag inte skrivit. Det är saker som Wordpress helt enkelt hjälper mig med. Saker som är default så att säga i Wordpress. Det kan vara lite bökigt att få ordning på de här taxonomis så naturligtvis finns det hjälp att få. Exempelvis finns det en plugin som heter Custom Post Type UI som ger mig möjligheten att via ett gränssnitt skapa taxonomis. Tänkte vi skulle ta ett exempel på det här. Jag gör mig en ny typ av taxonomis som jag kallar för zombies. Kort och gott zombies. Jag kan göra en taxonomi som heter i det här fallet speed och eh, den här typen speed är en taxonomi, en ny taxonomi som jag skapat. Om jag använder mig av zombies som jag attachar min post till så kommer zombie nu att innehålla en taxonomi till speed, det vill säga hur snabbt en zombie rör sig blir en del av zombins totala världsallt så att säga. Så jag har en post-type som är zombies och till zombies så hör nu även speed på min zombie. Med Custom Post-Type UI så får jag då möjligheten att kunna hantera custom postar också. Jag kan se i den här rutan här nere var för kod som kommer att genereras och vill jag ändra något så kan jag kopiera den här koden som har genererats och använda dem någon annanstans som jag vill. Jag kan gå in och editera varje post i sig såklart också. Tycker ni att det här med kodexen och custom post-types verkar intressant så har jag lite relaterade artiklar man kan kika på i Wordpress-kodexen om det här. Till exempel eh, Wordpress-kodex-sidan om hur post ser ut och hur man kan registrera nya post-typer och eh, taxonomis i stort. Som vanligt, allting finns lagrat i Wordpress-kodexen och eh, med det tackar jag för mig och eh, lägger locket på den här eh, modulen i kursen.